Hitlers träl uppe. Ja, det är då som vanligt. Jag är uppe med truppen och alla andra bara sover. Men det kanske ska bli lite ändring på det. Just det. Jag ska visa dem. Vänta bara. Så där ja. Var det laddat och klart? Hej! Lägg ifrån dig vapnet. Va? Jaha, du menar bössa? Oj, ja, nej, jag tänkte jag skulle väcka alla här. De sover hela dagarna. Men... ja, det kan man ju kanske. Vänta lite. Ja, jag är ba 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 ba. Jag heter Sylvester och är barberare. Ja. Salong där uppe där. Kanske passar bra nu när jag har ridit så långt. Håll käft! Kanske... vi vill att du hjälper oss med en sak. Vi söker en man. En före detta sidstatskorporal. Jaså, jaha. Nej, och så känner inte jag. Max Kane! Va? Max? Du menar godsägaren? Ja. Jo, honom känner jag faktiskt mycket väl. Det var nämligen han som fick... Aj! Var finns han? Hotellet. Han har ett eget rum där. Han är tyvärr inte där just nu. Men han är ofta ute på sin ranch. Och kommer säkert tillbaka senare. Okej. Vi tackar för hjälpen. Jaha. Och du säger ingenting om att vi har varit här. Va? Alltså? Nej. Men för säkerhets skull så... Aj, jag vill inte, ja, vi kan ju hjälpa till att väcka stan. Kom igen så går vi in och sover ruset av oss. Så, nej, men, kom igen. Det är ju inte som du tror. Nej, alltså, de var ju ett helt gäng. Men här. Kom nu, sluta! Ja, men, sheriffen! Jag blev faktiskt överfallen. Överfallen? Exakt! Och var med, kanske? Jo, just det, men sluta. Kom hit nu! Rida och så går vi in och nallar kudden. Nej, men, så. Jag har väl ingen kudde här inne? Tjapsa på morgonen här in! Då får du hämta kudden där borta! Jag vill ha min egen kudde! Lite rackabajs. Hej! Vad?
Nej! Stå still! Håll dig! Tjena! Ja, inget skjutande, Brett, och vet vad som händer. Nej. Herregud, hur mycket har du druckit egentligen? Schiffer! Vi ska tala om för er så. Vi är bara en liten slatt! Men du, jag går och nailer. Nyckla till på salonen! Oj, Jag kom just på en sak. Alltså, jag mötte här. Är du med mig? Ja, men stå still när jag pratar med dig! Är du med? Fyra rötter. Men vad säger du för något? Jag är med! Herregud, har de lagt någonting i spriten som faller och säger armén? Gå in och drick! Åh, är du en tjock skäl? Det är... Mary! Ja? Nej, inte du, din idiot! Mary, har du sett till din bror Carl här någonstans? Eller ligger han och sover fortfarande? Jag kan väl inte alltid hålla reda på vad min bror är heller? Carl! Ja! Emma, du ska skrikas från däggen. Ja, vad är det nu då? Ja, om det inte vore för din fars skull så hade du inte jobbat kvar en kvart till på min bank. Ja, du brukar säga det. Menar du verkligen att det inte var något annat? Va? Jo, det fattas $100 ur kassaskåpet. Jaha. Det struntar väl ändå jag i, James, va? Det står och berättar det för mig. Du har ju tagit dem. Står och kallar mig för tjuv, människa? Ja, för någon kamrer är du inte. För du kan ju knappt räkna. Jag sa inte det. Men du, James, du skulle räkna med en liten... putt! Om du står och stöddes där på morgonen. Jasså? Ja, men så... Kom igen då, James! Nej! Haha!
det var inte det. James, inget tjafs, inget flams och inget trams. Kom ihåg det. Eller vill du hellre ta upp det med Max? Ja. Max? Nej. Nej. Vi ordnar det nu. Bra. Alfred, nu. Jag har nämligen väldigt glada nyheter som jag tycker. Vad är detta för löst folk som han har dragit hit? Nej, Grete, det här är verkligen inget löst folk. De här vackra damerna har erbjudit hit att de ska underhålla oss på salonen. Och så mina glada nyheter. Jag har gjort strålande affärer. Så ikväll ska vi ha fest. Och naturligtvis så är det jag som bjuder. Jag fick låsa in några timmar. Nu var det väl ändå jag som hittade honom. Ja, och sen Max hittade jag bassan. Den låg där. Ja. Vem som hittade var det väl en bagatell. Och vi försöker lösa det. Sylvester! Vad är det för dumheter jag hör om dig? Va? Det vet du mycket väl att du kan inte först supa dig full och se ut på stan och skjuta. Jag har inte supit mig full, jag blev faktiskt överfallen. Överfallen? Ha! Du låg som en nedklubbad säl på backen. Va? Ja, det var ju det jag var ju. En säl? Nej, nedklubbad, överfallen. Ja, men varför lyssnar ni inte? Varför hör ni inte vad jag säger? Och dessutom så är jag inget hyllo. Nej, nu vill jag inte vara här längre. Ja! Sylvester! Vad tar du dig till, människa? Alltså,
Jag har inte druckit en droppe sprit i hela mitt liv. Jag blev nedslagen här av fyra sydstatssoldater som är ute och letar efter dig. Letar de efter mig? Ja, och de slog mig så att jag skulle säga någonting. Men nu gjorde jag det i alla fall. Redans också. Sydstatssoldater! Just det, soldater var det. Och vad vill de dig om jag får fråga? Ingenting. Ingenting? Nej. Någonting måste det vara, de pucklar ju på mig. Ja, vad handlar det här om egentligen? Vad har ni för otag med armén? Ni vet att jag var korporal i sydstatsarmén. En desertör! Min pappa är ingen desertör! Jag är ingen desertör! Vad vill han då? Hämnas! Hämnas? Ja, hämnas! Ja, det är sant. Jag flydde från armén, jag gjorde det. Men vi blev beordrade att bränna ner en hel stad med bara kvinnor och barn. Ja, jag vägrade göra det. Jag var helt enkelt tvungen att fly. Fegis! Ryttare! Va? Det kommer fyra ryttare hit. Fyra ryttare kommer hit och... Nej, men sheriffen! Det måste ju vara dem. Lugn och fin, lugn och fin. Ja, du måste kämpa dig! Ja, men stå still, gör inget. Max! Max, kom hit nu! Ta ut den här jävla ödan och sätt honom där. Jag kan tala med honom. Sheriffen, de kanske... Jag kanske kan göra någonting. Hjälpa till, eller... Lägg ifrån dig vapnet. Du där, håll min häst. Vem vi söker. Va? Ja, han är inte här. Han är borta, kanske kommer tillbaka senare, ännu senare. Au! Max! Jag vet att du finns här någonstans. Det är dags för dig att ta ditt straff. Vad då för straff? Vad vill ni våran far? Far? Intressant. Eran far är en simpel desertör. En fel soldat som har svikit sin armé och han ska straffas med döden. Max! Okej. Valet är ditt. Ditt liv. Eller din dotters. Nej! Vad tar ni till? Kom! Kom! Det förändrar inte sanningen att ni är en samling mördare. Ni är inga soldater. Du har snackat färdigt. Kom igen nu, lille Max. Nu ska vi ha mot dig. Max, det är dags att ta farväl. Släpp honom! Harry, Gustav på dig! Släpp honom! Thank you.
Är du okej? Bakom dig! James! För mig du ute efter! Släpp din dotter! Håll käften och backa upp! Det är inte värt. Vad säger du? Okej. Lägg dig ner. Tuppe! Gör som jag säger, Mary. Nej, nej. Sikta på din far. Sikta på honom! Nej! Koncepten! Sikta på honom, sa jag! Delivera! Kanske bara sprang runt hörnet. Ja, de kanske bara sprang runt hörnet. De sprang runt hörnet. Ja, just det. Men varför det? Stan är ju räddad. Ja. Det kanske... Men snickaren ser inte värst livlig ut, Sylvester. Och Grete ligger död där. Och 1, 2, 3, 4 banditer. Nej, Sylvester, stan är full med döingar. Ja, fy vad äckligt. Ja, äckligt är väl det minsta man kan säga. Men vi måste göra någonting åt det här. Vi måste ju väcka dem på något vis. Vad ska vi göra? Ah, nu vet jag. Alla barn, nu får ni hjälpa mig här nere. Vi gör så här, jag räknar till 3. Och på 3 så skriker ni, vakna! Är ni med på det? Ja! Ja, är ni med på det? Ja! Okej, då kör vi igång. 1, 2, 3... Vakna! Jajamensan, upp och hoppa! Vill ni se någonting mer? Yeah! Alltså inte det, men då går vi in igen. Ja, men vill ni se någonting mer? Yeah! Underbart, självklart så ska ni få se någonting mer. Här på High Chaparral är vi kända för våra stunts. De har vi hållit på med i över 30 år. Och inför detta så vill jag att ni riktar era blickar mot tornet. Den här plattformen är 15 meter. Just nu håller en av våra stuntmän på att bege sig dit upp för att sedan falla handlöst rakt ned. Detta stunt kräver total koncentration och absolut fokusering. Jajamensan, där har vi klartecknet. Men innan han utför fallet, mina damer och herrar, alla barn, ska jag presentera vår stuntman i tornet, Leon Lyngbom!
då vill ni.